Ja, men då är åkarna på plats här i Ruka i Kusamo och kör ett sista träningspass inför världscupen som ju drar igång imorgon. Och den inleds med en klassisk sprint, fortsätter på lördagen och avslutar med jaktstart på söndag. Viktiga bonussekunder från start alltså, och där ska Marcus Hellner minsann vara med. Det ska bli kul, jag känner att jag är sugen att tävla och har liksom väntat på det här ett tag. Sen är det ju ett tag kvar tills man verkligen vill vara i form och allt det där. Men samtidigt så är det, skönt att dra igång och vara i den här cirkusen igen. Mm. Hur viktigt är det att vara med från start imorgon med tanke på bonussekunder resten av helgen? Det är ju färre bonussekunder vi slåss om imorgon än vad det brukar vara. Så att jag tror inte att det blir så avgörande imorgon. Alltså den som vinner får 30 och sen så droppar det neråt. Så att det kommer inte bli så stora differenser. Så att det blir mindre viktigt än förut, men det är klart att en tävling är alltid en tävling. Så. Ja, men hur viktigt är det för dig att du ändå är med imorgon? Ja, det är väl viktigt. Alltså, när man väl är så då är det klart man vill prestera och tävla och liksom göra det bra. Så att, det är klart att det betyder något att åka bra. Liksom. Så är det alltid. Jag vill ju få bra besked att jag är stark i skidåkning. Liksom. Och sen resultaten har jag inte funderat så mycket på alls faktiskt. Men det är väl klart, vi vill ju slåss om pallplatser. Jag tror jag har en fjärdeplats som bäst här i den här totala kuppen. Då. Så att, jag vill försöka bräcka där då.